Viking kommer in mot Sätra som skarvar vidare. Alex skjuter! Han får en härlig träff på den här bollen. Och från den här vinkeln ser vi att den inte är på väg mot bortre krysset, men det saknas inte mycket. Nej, verkligen inte. Han tar det lugnt här och tittar på bollen hela vägen och får den där rena träffen som är så skön. Men dock lite för mitt på foten. Hade han träffat längre ut till vänster kunde han fått en curl på den och skruvat in sig bort. Då hade du kunnat snacka årets mål kanske.